Tidigare forskning har visat att det finns ett samband mellan fysisk aktivitet och olika hälsoutfall bland ungdomar. I våran studie ville vi ta det här steget längre. Vi ville dela upp den fysiska aktiviteten i olika tidsdomäner. Det vill säga, hur rör sig ungdomar under skoltid kontra fritid? Vi ville också undersöka hur den fysiska aktiviteten och stillasittande under just fritiden hänger ihop med olika hälsoutfall. I våran studie på drygt 1100 ungdomar i årskurs 7 så använde vi en sån här. Och det här är en rörelsemätare som ger oss ett lite mer detaljerat mått. Där man kan titta både på hur intensivt ungdomar rör på sig, hur stillasittande de har varit. Men vi kan också se när de har varit aktiva kontra stillasittande. Vad som gjorde oss lite förvånade var att vi inte såg någon skillnad mellan pojkar och flickor i måttlig till högintensiv fysisk aktivitet. Det vill säga den typen av aktivitet som är lite pulshöjande och som är den typ av intensitet som inkluderas i rekommendationerna för fysisk aktivitet. Så pojkar och flickor rörde sig alltså lika mycket. Generellt så brukar ju pojkar vara mer aktiva än flickor, vilket vi också såg när vi slog ihop fysisk aktivitet för både skoltid och fritid. Vilket betyder att den här könsskillnaden alltså endast fanns på skoltid och inte på fritiden. En potentiell anledning till att vi inte såg någon skillnad i fysisk aktivitet mellan flickor och pojkar var att de deltog i lika stor utsträckning i någon form av organiserat idrott. Det var totalt 72% av alla som deltog. Vi såg tydligt att de som deltog i någon organiserad idrott spenderade mer tid i måttlig till högintensiv fysisk aktivitet och var mindre stillasittande på fritiden i jämförelse med de som inte deltog. Vi såg även skillnad i idrottsdeltagande beroende på föräldrautbildning, där ungdomar till föräldrar med lägre utbildning deltog i lägre grad i någon organiserad idrott än ungdomar som hade föräldrar med högre utbildning. Vi ville också undersöka om det fanns någon skillnad i fysisk aktivitet och stillasittande mellan ungdomar med eller utan mildare funktionsnedsättning som går i ordinarie skola. Drygt 30% av ungdomarna hade någon form av nedsättning och den största gruppen var ungdomar med inlärningsproblematik. Bland ungdomar med funktionsnedsättning var det bara 19% som nådde upp till rekommendationerna för fysisk aktivitet i jämförelse med 35% av ungdomarna utan funktionsnedsättning. Sammanfattningsvis visade resultaten liknande nivåer av fysisk aktivitet under skoltid hos ungdomar med eller utan funktionsnedsättning, vilket visar att det är mer jämlikt mellan grupperna under skoltid jämfört med under fritiden, där vi såg större skillnader. När det kom till den fysiska aktiviteten så såg vi att det fanns ett positivt samband mellan måttlig till högintensiv fysisk aktivitet och livskvalitet. Där ungdomar som hade mer fysisk aktivitet på fritiden, och det här gällde både på vardagskvällar och helger, rapporterade också en högre livskvalitet. Hur skulle du säga att idrotten påverkar din hälsa rent mentalt? Jag skulle säga att idrotten för mig är typ det viktigaste jag har. Utan idrotten så vet jag inte riktigt vad jag gör. När jag kommer hem från skolan så känner jag mig helt, jag vet inte, förtvivlad typ, om jag inte kommer till tennishallen och får slå av mig lite. Typ. När vi studerade stillasittande så såg vi istället ett negativt samband. Det vill säga, ju mer stillasittande ungdomarna var på fritiden, både på vardagskvällar och på helger, desto lägre livskvalitet rapporterade de. Vi måste också komma ihåg att utifrån våra resultat kan vi inte säga något om orsakssambandet eller veta något åt vilket håll det här sambandet går. En annan faktor som påverkar hur ungdomarna rör sig på fritiden är trygghet. De som uppgav att de kände sig trygga spenderade mer tid i måttlig till högintensiv fysisk aktivitet under fritiden på vardagar i jämförelse med de som kände sig otrygga. Eftersom familjen antas ha en relation till de vanor som vi utvecklar under våra uppväxtår så ville vi studera fysisk aktivitetsvanor hos föräldrar och ungdomar efter skoltid på vardagar och helger.
Våra resultat visar att flickor som har föräldrar, framförallt mammor, som är fysiskt aktiva i större utsträckning, också är fysiskt aktiva själva. På somrarna så spelar jag jättemycket med min lilla syster ute på gatan också, så här skumtennis. Så alltså, det är en jättestor del av mitt liv, tennisen. Och hela min familj spelar, så det är väldigt kul. Sammanfattningsvis så såg vi i vår studie att det finns ett tydligt samband mellan hur ungdomar rör på sig på fritiden och hur de mår. Att främja den fysiska aktiviteten på fritiden bland ungdomar, det är lite extra angeläget. Eftersom forskning har visat att de som har en fysiskt aktiv livsstil under just barndomen och ungdomsåren, de tenderar till att hålla i den här aktiva livsstilen senare under vuxen ålder. Därför kommer här några tips på hur man kan inspirera ungdomar att vara mer aktiva på fritiden. Det är viktigt att komma ihåg att all rörelse räknas. Det är alltså bättre att vara lite fysiskt aktiv än att inte vara aktiv alls. Försök därför att få till rörelse som en del av vardagen. Till exempel genom att gå eller cykla istället för att ta bil eller buss. Ta trapporna istället för att åka hiss eller rulltrappa. Försök att hjälpa ungdomarna att hitta sin rörelseglädje. Man kan fråga dem om vilken typ av rörelse de tycker om och uppmuntra dem att prova olika saker. Om de till exempel tycker att det är lite jobbigt eller pinsamt att träna i grupp så kanske de kan prova på att träna hemma genom att följa en träningsapp eller video. Lycka till!